jag åkt ur. Fan. Hej på er i alla fall och välkommen till dagens vlogg. Fan. Jag ska fixa det. Jag klockan är 12 nu. Jag ska alldeles strax börja med skolan. Jag börjar klockan 1 eller... Alltså, det är lite oklart, men... Idag så har vi liksom ingen vanlig lektion i skolan, utan vi har... volleybollturnering. Som jag inte ska vara med på, men det börjar klockan 1 tror jag. Och... Och så ska esteten i min skola uppträda med en istfestival som det så fint heter. Jag vill bara smörja mina ben, jag ska ha klänning idag och då är det härligt att ha lite moisturized legs. Och ja, så närvarot har skolan 2, så jag är klädd att komma till dess. Men jag vill ändå se när mina klasskompisar uppträder liksom. Så det är väl kul. Jag ska börja be mig dit och nu, jag ska bara smörja ben och sen dra egentligen. Min klänning kommer från Big Book by the way, ifall någon undrar, jag kan visa den bättre alldeles strax. Ursäkta stök i bakgrunden, men jag ska klänna in ut. Jag hade sådär den när... Alltså i en vlogg, så att... Jag satt den förut, men jag älskar den här lilla blangy. Här. Jag funderar faktiskt på lite rätt läppstift idag, men jag ska ta på det efter... Jag borstar tänderna bara. Let's go. You end up alone after all that you've done. You paid for, did you get what you wanted? You loaded a gun with all you were made of. When you were young, people don't think you know what you're made of. Oh, are you better than me? It's not hard to see, it's all that you wait for. Now I find a way, I've seen it through, can you not be hateful? While we're alive, can we relax that what it makes for? Hey, hey. Titta vem som kom! Hej! Det går inte så bra. Nej, lite klena hejaklackar. Vilka lag hejar du på? Vissa lag! Vad heter de? Alltså de har klätt upp sig så. Ja, jag vet. Det är helt sjukt. Men vad heter de, våra killar? Våra killar! Det är tråkigt alltså. Jag var i skolan en och en halv timme och på den, för man behövde bara vara där från 1 till 2. Då tog man närvaro. Och jag var där från 12.30 till 14. Nu är jag hemma igen. Alltså jag är lite, kolla, jag beställde... Nu ska jag vara klar med det här och sola snart. Jag ska bara läsa paketet först. Jag beställde ett paket från JFR och det här sa jag till er, tror jag. Jag beställde en spetströja, en bralett och en stickad tröja. Stickad tröjan var konstig färg och bralletten var stickad och spetströjan var för små. Så då... Eller vet inte, jag fattar inte... Ja, det här är ju spetströjan. Men jag... Mm. Det var fan snygg. Ja, jag fick den här tillbaka. Eller då... Jag typ returnerade och sen... Alltså jag skulle skicka tillbaka kläderna för de var för små. Och beställa nya grejer. Eller jag fick hem fel beställning. Alltså, ja, det är jävla oklart. Jag hade en sjuk rea. Jag gjorde en beställning. Min beställning stod och gick inte igenom. Då gjorde jag en till beställning, men solklockorna fanns inte kvar. För det var så pass bra rea att allt försvann så fort.
Så jag orkade göra två beställningar, varav den andra beställningen skulle vara för små storlekar. Så jag sa, hej hej, ta bort min senaste beställning igen snälla. De tog bort den rätta beställningen, jag fick helt för små kläder. Jag skickade tillbaka de kläderna rätt nyligen och nu har jag fått en större storlek av spetströjan, men inte bralletten och stickade tröjan. Men så här ser i alla fall den ut. Gud vad det var snyggt, hoppas verkligen det passar. Och det är då en body också. Hoppas det är, yes, det är knäpp, det är bra. Yes. Okej, okay, så nu ska jag ge från Wish då. Det är bara en sån här tröja. Jag känner att det kan vara bra att ha. Det kostar typ så här 40 spänn, så det är så här lite härligt piece. Så. Och sen sista paketet då. Åh, mer glasögon! Jag fick hem ett par solglasögon igår. De här har jag redan fast en annan färg och nu beställde jag bara en blå variant. Alltså nu har jag så mycket solglasögon att det är bara så jävla kul. Typ idag så har jag på mig på röda solglasögon, eller så här med röd ram, för att jag har på mig röd kläder. Så nu kan man liksom matcha. That's great. Så här ser de ut. Jag älskar färgen. Det negativa är bara att de här solglasögonen, jag känner dock att de här är mycket bättre än mina tidigare. Kan visa mina tidigare. Så det här är de nya. Och så här ser mina gamla ut. Så jag hade visat det i min sponsrade video. Ja, jag märker faktiskt stor skillnad. De här är mycket mörkare. Jag tror att det är något, att det är så här grönt. Liksom skimmer, eller om man säger, i de här. Och att det är på så sätt mycket. För att jag ser knappt. Åh, gud, det här var mycket bättre. Nu ser jag alltså bra. Det är, liksom, det är bra dämpning typ med ljuset. Vad man säger. Så det ska vara i solglasögon. Men med de här glasögonen så ser jag typ, alltså, det är så mörkt. Alltså det är helt sjukt. Jag kan försöka visa. Jag tror inte det kommer funka. Men jag kan ju alltid testa liksom. Här. Alltså kommer det här funka? Alltså jag vet inte om det är lite grön. Det blir så mörkt. Men om man istället provar med de här. Gud det funkar typ. Nu är det alltså neutraliserad färg. Eller hur? Gud det funkar. För jag tror jag inte det skulle funka. Så att på de här när jag är ute och kör så ser jag liksom knappt. Ser ni hur mörkt det är? Men. De är så fina och jag älskar liksom formen att det är gulligt runt allt. Och man kostar bara $1 så att det är så här crazy price. Men ja, nu ska jag byta om till badkläder och gå ut och sola för det är så jävla varmt. Alltså, jag är så jävla dålig på att hantera värme, men det är fan skit. Jag måste typ så skölja av nu innan jag går ut och solar för det är så varmt. Fy fan alltså. Jag har förberett lite vatten, lite melon och lite vatten med hallon och... Det blir bra. Okej, okay, så vill ni se min setup? By the way, min bikini, eller min baddräkt kommer från... Gina tror jag. Ja, Gina trikå. Jag ligger i alla fall här. I den här solstolsgrejen. Har lite melon. En iPad som jag inte lyssnar på. Lite antingen musik eller podd eller YouTube eller något. För det. Och sen så har jag lite fint vatten med hallon och så. Men det kommer dricka upp allt där jättefort. Så jag har liksom mer påfyllningsvatten. För att stay hydrated guys. Mm. Så ja, mitt mål ligger här en halvtimme. Vi får se om jag klarar det målet. Förhoppningsvis, alltså jag klarar inte av att sola länge, jag blir bara uttråkad. Så vi har inte hört på skit länge. Vi, men alltså, jag solade en halvtimme, eller jag solade en timme och 28 minuter. Nu kommer Andrew och Sara. Ja, de ser mig inte, så det är lugnt. I alla fall, jag solade fan en timme och 28 minuter, så jag är så jävla nöjd. Jag fick fan linje, jag kan visa mig sen. Jag är lite bråttom just nu, min träning börjar alldeles strax. Får jag väl hinna vlogga med dem så jag får fan och nu ska jag träna i alla fall, handboll. Jag lägger nycklar. Oh my. Jag må leva, jag må... Tjena, det är jag igen! Jag sa ju vad det är, vad? Man känner sig så här fint brun och bara fräsch och allt som man gör på sommaren. Så kände jag för jag hade solat idag. Och i förra vlogklippet kände jag också så. Sen så tränade jag och... Alltså jag skulle ta en bild med Blix där och lägga upp min prata Instagram. Man skulle få se hur svettig jag var. Jag kunde inte lägga upp bilden för att det var alltså så grovt. Alltså det var svett överallt och liksom. Jag hade liksom upp mitt hår i en bulle. Sen är det flott. Det här är inte vatten. Det här är svett. Och jag har fått mer klisterblåsor. Kolla. Alltså det här. Så här ska det inte se ut. Alltså jag får panik. Det gör så jävla ont. Alltså jag kunde liksom inte fokusera på mina skott idag för att. Det gjorde så jävla ont. Men jag gjorde ändå. 3 målmatcher, alltså hattrick, vilket är ganska, jag brukar inte göra så mycket mål annars, det var ganska kul, men det här är ju bara sinnessjukt alltså. Fy fan, men kolla vad fint, alltså så här ljust är liksom klockan 10 på kvällen. Så det är så jävla härligt, alltså jag är så redo för sommar nu. Men nu tänkte jag bara duscha, silverschampo, lite ansiktsmask och bara njuta, ta bort det här sminket. Alltså jag hade liksom, jag hade ingen bas, jag tog jag bort när jag skulle börja sola, men jag hade ändå liksom ögonbryn och mascara kvar, men jag tog, alltså jag gjorde ju så här hela tiden. Så det här är ju typ helt borta.
Min mascara vill jag inte ens kolla på den, så jävla obehaglig. I alla fall, innan jag avslutar dagens vlogg så tänkte jag bara berätta att nästa vecka i skolan och så har jag, alltså jag har 3 lektioner på hela veckan. Jag brukar liksom ha 4 varje dag. Jag har 2 lektioner på måndagen och en på tisdagen. Så att, och sen är jag typ ledig. Man kan säga att jag får hela Kristi himmelfärdslovet på måndag. Just för att på tisdagen så har jag bara en juridiklektion och det tycker jag är det bästa kul bara. Och jag liksom, egentligen skulle jag ha haft matte på tisdagen men den är borta för att vi har liksom ingen matte. Vi har ingen matte alls. Så att liksom, jag får liksom sova morgon och en rolig lektion. Det är så här, jag har 3 lektioner på hela veckan. Jag kommer inte vlogga på måndagen eller på tisdagen. Men jag kommer börja vlogga på onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och vet inte vilket, nu vet, jag vet inte vilket datum det är efter söndag. Men jag tror jag kommer vlogga ganska mycket vecka efter det också. För att nu, ifall ni har missat det, så har jag vloggat varje dag på sommarlovet. Alltså i 10 veckor i sträck. Minst. Jag brukar vlogga från den 1 juni-ish. Tills några dagar in när skolan börjar igen efter sommarlovet. Så det blir väldigt mycket vloggar och så. Det har liksom varit min grej, det här blir 3:e året jag gör det. Och ni kommer börja ganska snart, vill jag bara säga att den vloggperioden kommer börja snart. Och jag ska faktiskt ha, förra året så hade jag ett litet sommarintro typ. Som jag hade istället mina videos istället för den här Musharuska intro som jag brukar ha annars. Och jag är inte kvar i gamla, men jag ska göra en ny, så jag tänkte göra det först. Men Vendela och Filip övertygade mig, så nu ska jag göra en ny sån där filter, eller en ny sån där intro. Jag måste välja en mindre jobbig låt, för jag störde mig så mycket på den här låten som jag hade förra året. Bara efter såhär 10 dagar eller något. Men ja, då bara jag vill säga att förberett mycket vloggar, vloggmånaderna kommer börja ganska snart. Ja. Och de där videos så hörs vi imorgon. Hejdå.